15 lösa ekvationen så har vi a. Vi har 2 upphöjt till x är lika med 2 upphöjt till 3 multiplicerar med 2 upphöjt till 3. Så har vi 2 upphöjt till x. Alla har samma, de har samma bas. Så vi kan väl addera exponenterna. 3 plus 3 är 6. Och ser ni att den här x där, det måste vara lika med 6. Så x är lika med 6. Vi tar b. 2 upphöjt till x igen då är lika med 2 upphöjt till 3 plus 2 upphöjt till 3. Det finns andra saker att göra med den, men den som jag gör nu är att den som jag skulle kunna, att ni förstår. Därför det är addition nu, det är inte multiplikation. Så det här kan vi räkna 8 plus 8. Så har vi 2 upphöjt till x är lika med 16. Nu har vi 16. Vet ni att 16 är 2 gånger 2 gånger 2. Det är 8 redan gånger 2. Det är samma sak som 2 upphöjt till 4. Så vi har 2 upphöjt till x är lika med 2 upphöjt till 4. Så att den är lika med den. Så har vi x är lika med 4. Titta på c. 2 upphöjt till x multiplicerar med 2 upphöjt till 2 är lika med 2 upphöjt till 3x. Om jag skulle kunna samla alla med x, så gör jag så här. Dividerar jag båda led med 2x. Dividerar jag också med 2 upphöjt till x, inte 2x. Så den här blir 1. Så har jag 2 upphöjt till 2 är lika med samma bas, så 2 upphöjt till 3x minus x. Så har jag 2 upphöjt till 2x. Lika med 2 upphöjt till 2. Nu har jag samma bas, vänster led och höger led. Så har jag 2 är lika med 2x. Alltså den måste vara lika med den. Så att dividerar vi båda led med 2, så har vi x är lika med. Så, d har vi 2 upphöjt till 4x, dividerar med 2 upphöjt till 3, är lika med 2 upphöjt till 3x. Den här är mindre, höger led är mindre, så jag multiplicerar båda led med 2 upphöjt till 3. Så med 2 upphöjt till 3, för att den här blir 1. 2 upphöjt till 4x är lika med 2 upphöjt till 3x. Multiplicerar med 2 upphöjt till 3. Så om vi dividerar med 2 upphöjt till 3x. Dividerar vi 2 upphöjt till 3x. Och här blir 1. Så har vi 2 upphöjt till 4x minus 3x är lika med 2 upphöjt till 3. Så har jag 2 upphöjt till x är lika med 2 upphöjt till 3. Så den här måste vara lika med den där. Så har jag x är lika med 3.